Hey. Hej. Hej. Ja, pappa sa att du var hemma. Ja. Ja, du kunde ringt. Ja, det kunde jag. Ja. Ja, det heter systern min. Är det något jag kan göra? Du har inte förändrat dig. Det enda som är viktigt för dig är att alla hör på dig. Och vi måste höra på Hedda. Inte gör det, Karo. Det vet jag att Hedda inte liker. Vi måste synas synd på Hedda, för hon har inte barn. Stackars Hedda, så måste morsi da hova lite. Mamma. Mamma. Dreier. Vinteren kan bli brutal. Fin den jakka. God og varm. Og synlig. Ja. Vet du hvorfor hun rømte, eller var det noe hun var redd for? Hun skar seg selv med kniv. Varför gör man så? Har du barn? Ja, jag är mor till en gutt på 16. Jag kommer aldrig att förlåta mig själv. Aldrig. Wake up every morning, keep an eye on what I spend. I wonder about the happiness and money, gotta think about paying the rent. But you might get lucky now and then. You win some, you might get lucky now and then. Yeah, you win some. You might get lucky now and then. I don't think that the penguin would approve of your behavior. That's nonsense. You just keep feeding them with that crap so they'll do whatever you tell them. Guys, the penguin said that you should take Carl outside and stone him. What? The penguin says, you can all go home. Two eyes, two eyes.